emot priser, Johan Untersteiner, efter att ha vunnit Goodes Golds derbyminne. Jägersro Center är det som sponsrar loppet. Grattis Johan. Tack så mycket. En härlig seger. Ja, men det är alltid kul. Han har faktiskt haft lite stolpe ut, framförallt på silverdivisionen här under sommaren, och fick ju faktiskt inte vinna en enda gång, men gjorde några fantastiska lopp. Så att, ja, det är skönt att vi kan få lite utdelning. Du har samma känsla som ägaren, för han sa precis samma saker innan du kom hit. Ja, precis. Det har varit lite frustrerande när han har varit så bra hästen och gjort de prestationer han har gjort och varit favorit en hel del gånger också, men inte fått vinna. Så ja, nu är vi tillbaka på V75 och vi fick vinna idag, så det känns bra. Ja, för jag frågar samtidigt hur tacksam häst är att äga, hur tacksam häst är att träna, skulle du säga, för han gör det ju ändå bra hela tiden. Ja, verkligen. Han var ju kanske inte så tacksam att träna som ung häst från början. Han startade faktiskt inte förrän nästan som våren som fyraåring. Vad gjorde han där innan? Ja, krångla mest. Så att det var tålmodig ägare, och vi sa att vi vill fortsätta satsa på hästen, för vi tycker att det finns bra styrka och han har flera bitar, men han behöver tid helt enkelt, och tid gav vi honom och då levererar han nu istället. Ja, för nu har han sprungit in över 2 miljoner. Ja, det är bra gjort, och nu hoppas vi väl kanske lite Frankrike och sånt där, vore kul. Det ser man. Loppet idag då, snabb ut och ledningen, det var skönt att få den. Ja, han har utvecklat många bitar under senaste året. Startsnabbheten hade han definitivt inte från början, men det är något definitivt han har fått nu. Och jag var orolig för att man skulle komma förbi Jeppsons häst invändigt, och när de gjorde bort sig då efter 50 meter då, och jag såg att jag skulle komma förbi ettan, för det var mina två tuffa motståndare på förhand. Då fick jag en bra feeling, även om det kostade 8 första 5, så fick jag feeling att nu ska de vara bra och de ska kunna slå honom utvändigt. Kan du uppdatera oss kring derbystona du har i stallet där nere? Ja, de har värmt här och allt verkar helt normalt. De går rätt så lugna värmningar bara, men inga konstigheter. Allt verkar bra i veckan och verkar bra uppvärmningar då också. Och sen ska jag ut med de i stora derbyt efter lopp 7. Då håller vi utkik och lycka till. Tack så mycket. Johan Untersteiner alltså inleder V75 med Karat River.